Stoi, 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 st
Come on,
Kom op. Ga je op de vloer. Kom op. Kom op.
Yeah.
Hello! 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 H
Tre bollen direkt. Lägg ner. Roberto, släpp det bara, brors. Roberto. Hej, kom upp lite där vi har. Vad kastar? Kastar Giovanni. Kom igen nu, guys. Där är vi, Malte. Tomo. Hej, lägg in den. Tomo, picanto. Hey, you're not, you're not. Hey, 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 you're
Ya! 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 Ya!
Så är som en. Välja.
Go! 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 Go!